Klockan är 4, det är måndag och det är dags för Sparkar. Jag är Kalla. Eva. Henrik. Och vi har Sara bakom gada. Hej! Idag, vi kommer köra ett pass på ungefär en kvart. Där vi vill uppmana alla att haka på oss. Och vi vill inspirera att träna i dessa tider. Så det är bara att haka på om man är hemma. Eller ska man göra som oss. Träna utomhus. Då har man kläder efter vädret så det är jättebra att få frisk luft. Och Eva kan ju berätta, varför ska man träna? Man mår bra och ja, man känner sig pigg och frisk. Och vad händer om man inte tränar? Hur mår man då? Man blir en säck potatis. Och humöret, hur blir det? Det blir inte bra. Det blir inte bra. Så vi vill uppmuntra till att träna och haka på oss och få ni träna med dem också. Så idag kommer vi med ett litet blandat program med lite styrka, lite puls och lite balans. Och det här passet är i samarbete med Sigma. Men nog startar Gunny, ska vi börja träna? Ja. Då kör vi. Då går vi på stället. Vi får värme i hela kroppen. Och här vill du träna med oss live just nu så kommer ett passet att sparas ner. Så vi kan kolla på det i efterhand. Ni får jättegärna dela det här klippet. Skriv om att vi kör. Och ni får jättegärna kommentera om ni tränar med oss eller om ni har bra träningstips. Vi går med höga knä, kom igen, jobba med armarna längs sidan. Vi får igång värmen i hela kroppen. Snyggt, vi stannar till när vi går ut och simmar i Storsjön. Nej, tack. Det är kanske lite kallt där. Vi låtsas att vi är i Medelhavet kanske, va? Det lär vi ju köra. Kör en parapet där vi simmar i Storsjön. Ja, till sommaren. Det får jag till sommaren. Jag håller med. Vi har 12 stycken med oss live. Hoppas ni hakar på och tränar med oss. Nu ska ni dela det här klippet. Eller så kan ni träna med oss i efterhand om ni inte tränar med oss just nu. Snyggt, vi stannar till lite där. Vi simmar lite ryggsim. Stora, fina armtag. Kom igen. Så vi kommer hålla på i cirka en kvart. Vi kommer träna igenom hela kroppen. Och lite balans och lite puls. Samma till lite där. Då tar vi ena handen och så pressar vi åt motsidan. Ena hållet och sträcker ut lite långt vi kan. Och så byter vi av. Så långt vi kan. Stanna till lite där, så ska vi öppna ut med överkroppen, så all vikt på hälarna så kommer vi upp. Och lite mer. Så titta rakt fram mot Sara, precis. Ska köra till baksidan år. Bra jobb. Ta ena armen över huvudet och sträcker. Så, precis. Snett över. Och så byter vi. Hävda. Sträcker ut hela kroppen. Vad sa du? Jag hinner inte nu. Precis.
jag tog det. Rätt och tycker ni oss live. Vi har lite uppvärmning just nu. Vi kan ställa till där, så tar vi in tiga lår. Sträcker det, det kommer brett. Kännas att det stramar. Evas favorit, det är hans ansiktsuttryck. Man vet att man lever. Så man gungar lite grann, sen kan man byta. Byter håll. Snyggt. Och så byter vi. Nästa. Det här är lite för peppig måndagsgympa. Hoppas du hoppar på. Så, samma till lite där. Är det varma? Ja. Bra, jag är också varm. Då ska vi köra lite balans först. Då ska vi köra Superman. Den här står precis. Lite så. Tittar man in. Den har lite svårare så kommer upp med lite högre. Annars får man liksom... Man tar sig upp och känner att man klarar av. Är du redo? Ja. Då. Kör vi lite Superman. Tappar man balansen, bara stoppa ner foten och sätta upp den igen. Snyggt. Då kör vi 20 stycken box igen. Är ni redo? Då kör vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Snyggt! Då ska vi köra flygplanet som balans. Då lutar vi oss framåt. Då kör vi. Jag har kommit upp. Vill man ha lite svårare, kommer man lite mer framåt. Thank you.
vi 10 upphopp här nu. Så ner på marken och så upp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10. Snyggt! Då kör vi flygbak en gång till. Vi kan skaka loss våra ben lite grann först. Träna på när man borstar tänderna på kvällarna. Snyggt. Vi byter ben. Snyggt. Lite till. Bra. Då kör vi 10 skidhopp. Är ni beredd? Ja. Då kör vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Snyggt. Vi skakar loss våra ben. Ja. Då ska vi köra samma sak en gång till. Så, då lyfter vi upp era benet. Inomhus kan man ju såklart hålla mot en vägg. Snyggt! Då kör vi 10 skidhopp då, hörni. Är ni redo? Då kör vi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bra, hörni! Vad har vi lilla pulskoppen kvar då? Så ska vi springa på stället. Ja. Och ska vi köra högre och högre knän. Ja. Kör det 2 omgångar. Ja. Är ni redo? Ja. Nu kör vi. Då behöver vi jobba lite på stället. Så då jobbar vi lite snabbare. Lite högre knä. Då stöker jag på lite snabbare. Ännu snabbare. Och ännu snabbare. Kom igen. Och så snabbt ni kan. Kom igen, kom igen, kom igen. 3, 2, 1. Och stopp. Vila lite grann. Kör vi sista. Riktigt. Det är inget så snabbt vi kan. Är du redo? Ja. Helt redo. Alltid redo. Då kör vi sista. Då jobbar vi på stället. Kom igen nu. Sista rycket. Då öppnar vi på. Ännu snabbare. Kom igen. Och öppna på ännu till. Kom igen. Bra, Eva. Snyggt tänke. Och lite till. Kom igen. Och ännu lite till. Kom igen. Och lite till. 3, 2, 1. Och stopp. Bra jobbat, hörni. Då är vi klara för idag. Och vi är tillbaka om 2 veckor. Så då ses vi då. Hej då.